3307. Vi skulle leta efter vilka funktioner som saknas i A, B, C och D. Så i A så saknas det f av x, alltså primitiv funktion. Och då har vi, just nu har vi 1 där, så har vi 5x upphöjt till 2 dividerat med 2. I B, då har vi f av x som motsvarar f, stort f prim av x. Så har vi 10x. Så i B där är 10x som saknas. I C så behöver vi f, stort f av x primitiv funktion. Då har vi e upphöjt till 2x dividerat med 2. K blir en nämnare. Och i D, då behöver vi f av x som motsvarar, som sagt, f prim av x, stort f prim av x. Så har vi 2 e upphöjt till 2x.